Är du ufot? Säg bara sanningen. Va? Kan det vara Hampus Hedström? Är du ufot? Nej. Va? Svär du? På vad? Allt. Man kan inte svära på allt. Varför har de ditt teleskop? Jag vet det, eller vad? Folk har väl teleskop hemma? Du. Det är ganska vanligt. Och det har gjorts tidningsartiklar om att du har ett teleskop hemma. Men det var väl en slump? Men blir du så obekväm? Jag är inte obekväm. Nej. Varför undviker du mig? Jag undviker dig inte, jag blir obekväm. Jag sa ju det. Eller jag blir inte, men fan. Är inte du släkt med någon rymdgubbe? Nej. Vad sa du? Jo, jag har släkt. Ja. Träffa Felix någon gång? Han igen? Mm. Nej. Men du har ju varit på hans kontor flera gånger va? Ja, men han var inte där. Om du letat efter mig Felix, så har du missat UFOt. Varje gång jag varit på besök. Nej, men då har ju alltså vi också något gemensamt. Nord eller Fai? Mm. Ni ledde guldtuben ihop. Ja, men det var ju 2007. Incoming dance. Mycket dansreferenser. Men folk har väl dansat innan med. Ja, men hur många av dem som varit med Let's Dance har också varit på Felix Herngrens kontor utan att träffa Felix och har ett teleskop som ser likadant ut och har lett guldtuben Nord eller Fai? Nej, det är ju inte så många.